6114 eller 6119 eller 6130. Sen ser där igen, graf då. Sen familjen Nilsson och den hall till sin sommarstuga. Grafen visar hur mycket bensin det fanns i tanken under resan. Hur mycket bensin fanns det i tanken vid resans start? Så har vi den punkten vi pratar om. Så har vi A där. 30 liter. B. Hur långt hade man kört då man fyllde bensintanken? Så hur långt? Hur är det mil pratar vi om? Så har vi... Är det 2? Ja. 36. Nej, 26. 26 mil. Har man hunnit se. Hur mycket bensin rymmer tanken? Så har vi ju. Vi har ju 10 där. 10 och sen tankade de. Hur mycket? 55 där. Så har vi. 55. Liter. Ja. Därför att de har tankat ju. Här tankade de. Ser man. 45. Men det var 10 liter kvar. Så det är 55 liter. Så det. Räcker bensinen hem om man inte använder bilen vid sommarstugan? Hur många mil till stugan då? Här är det ju. Då blir det 34, 32, 34 mil. Så det är 34 mil. Hem. Till stugan. Okej. Okay. Då har de hur mycket bensin har de använt. Har de använt 20. Här är det 20. Här. 20 liter. Plus. Vad blir det? 10. Liter. Det vill säga de har 34 mil till de har 34 mil och det är 30 motsvarar 30 liter. Men den som är kvar här, den som är kvar har de här ju, och det är 45 liter som är kvar. Så svaret är ja. Därför det bara man behöver bara 30 liter för att åka tillbaka från stuga tillbaka till deras hem då. De behöver bara 30 liter men de har 45 liter i bilens tank. Då har vi E också här. Vad säger den? Då har vi vilken var bilens genomsnittliga bensinförbrukning under resan. Så har vi ju. De har förbrukat 30 liter. I 34 mil. Så har vi 30 liter. I 34 mil. Så har man. Räknar man det så. Får vi. 30 dividerat med 34. Så har vi 0,88 cirka. 0,88 liter per mil.